Här har vi två stycken resistorer i seriekoppling och här har vi jordat den ena änden av den andra resistorn och här har vi då kopplat till den här spänningen, en matningsspänning som vi kallar för U0. Den är alltså då ungefär 3,2 volt på den här mikrobiten. Det betyder då att det går en ström i den här kretsen och då uppstår det spänningsfall. Så att här har vi en spänning U1 över resistorn R1 och U2 över resistorn R2. Och det betyder då att den här totalspänningen här U0 är summan av de här två, U1 plus U2. Den här spänningen över motståndet R2 som vi kallar för U2, den spänningen kan vi ta ut till mikrobiten, till exempel till port P0. Den får in en spänning som ligger någonstans mellan 0 och 3,2 volt, men den omvandlar det till ett digitalt tal som ligger mellan 0 och 1023. Så 1023 motsvarar 3,2 volt. Man kan härleda en ekvation för förhållandet mellan de här spänningarna och resistanserna. Och resultatet blir då det här att förhållandet mellan U1 och U2 är lika med förhållandet mellan R1 och R2. Sen har vi också ohmslag som ger sambandet mellan resistans, spänning och strömstyrka. Ja, när man kopplar sådana här kretsar så kan man alltid försöka använda sig av en speciell färgkombination så att svart eller blått brukar motsvara jordkabel, jordpunkt och rött brukar motsvara då spänning. Så håller man lite reda på var man har spänning och var man har jordpunkt. Nu kopplar jag då en universalmetares jordledning som är den här svarta här till motsvarande jordpunkt och så kopplar jag universalmetarens spänningsmätning till den här övre delen. Och så kopplar jag i då spänning till mikrobiten och nu ser vi att den visar 3,2 volt lite mera. Men nu är det ju så här att båda resistorerna har samma resistans. Det betyder att förhållandet mellan resistanserna är liksom 2,2 till 2,2 kilo-ohm, alltså förhållandet är 1. Då borde ju spänningsförhållandet också vara lika. Så att när jag mäter spänningen över ett av motstånden så ska det vara hälften. Då mäter jag spänningen över det som motsvarar R2. Och då har vi 1,6 volt. Nu mäter jag spänningen över R1, den är också 1,6 volt. Så nu har vi samma spänning över båda. Det vill säga, vi har delat på spänningen. 1,6 plus 1,6 volt.